Hon är fascinerande på så sätt att hon är 25 år och veteran. Hon har alltså 12 års erfarenhet i branschen. Hon har släppt skivor i 12 år. Trots var det lilla Melodifestivalen som hon slog igenom? Hon har gjort flera olika. Det var genombrottet. Mm. Vi kan väl påminna innan vi lyssnar på det nya hur hon har sett ut och låtit tidigare. Mm. Och nu är hon verkligen har vuxit in i samtiden. Verkligen, hon sjunger bra redan där. Verkligen. Men